Då var det dags. Premiärturen för 2017. Det är lite is som flyter här ute, men vi ska försöka att inte krocka med det. Ska vi se om vi får några fiskar. Ja, då kör vi då. Nej, det är en fin öring. Åh. Eller vad fan var det? Kom se, kom se. Ah, det var ingen fett för den här. Bra, nice.